försiktigt. Försiktigt. Han är börjar jaga katterna nu. Och bärgar dem över golvet och så. Gör du det? Ja, min pappa var hemma hos oss i tisdags, onsdags. Och då sa pappa någonting. Där sitter en kattjävel och då sprang Anton. Hämtade Morris, tog baren i pälsen och slängde upp han på morfar. Över köksgolvet. Det är mitt halsband. Ja, vad försiktig du är, vad duktig du är. Hur ser dina tänder? Åh, det var inte dåligt med tänder inte. Det var många. Ja. Nu så är du för att känna färdig. Klocka. Ja, visa den. Ser du att den rör sig? Jag vet, men du är inte intresserad av mat när jag ska ge dig. Sen när du vill ha, då är maten slut, ser du. Ja, du ska få. Men du får ta från pappas tallrik.